Så, då stänger vi luckan. Packningen är gjord. Nu börjar färden emot Backyard Ultra VM 2024. Satellit sådant. Otroligt roligt. Väldigt förväntansfull. Som ett barn innan julafton, det är bara förnamnet det. Framme i Bromölla. Snart är det dags för lag-VM 2024. Och ja, det är lördag lunch. Det är 2 timmar till start. Förberedelserna är i full gång här inne. Och här dukas det upp och det är det ena och det andra. Kolhydrater och sängar och skor. Och, ja, den ena smarta lösningen efter den andra för hur man ska sortera upp grejer. Branne har ju en nivå på sikt och ja, jag har väl lyckats ganska bra med mitt också med mina lådor med etiketter på och sådär. Ja, bilden är drygt timme kort start. Ja. Och vinerbröd. Ja, det blir en bra lunch. Är det här något som kommer gå på under loppet också? Jag har en påse med vinerbröd. Du kör det? Lagpresentationen har precis tagit igång. Och Hanna presenteras. Dessvärre är det den enda kvinnan i laget. Hade varit mycket bättre om det är fler. Men det är vackert så här. 10 minuter till start. Nervositeten är påtaglig. Nu kommer den känslan. Vill jag det här? Inte vet jag att jag vill. Samtidigt bara, åh. Nu är det bara att ha roligt kvar. Länge. 3 visslingar har varit, det är 3 minuter kvar. Jag är först ut. Är väl lite väl nervös här kanske. Kör vi Niklas. Ja. Då var vi igång. Backyard VM 2024. Spring här med Filip. Nu har vi springit tillsammans igen. Ja, nu är vi förra gången var på Kullamannen tror jag. Ja, det stämmer. Då mådde inte jag så bra. Nej, det var en tuffa jorda. Ja. Nu mår vi bättre. Ja, än så länge. Ja. Det här känns ju bra, men det ska bli värre. Ja. Men det är någonting vi nästan ser fram emot tycker jag. Ja, eller hur? Man gör ju inte det här för att vi ska lalla runt i 6:30-tempo ska kännas bra. Nej, exakt. Utan, Nej, och sen känna styrkan i att vända den negativa trenden är ju också enormt stark. Ja, och det får vi göra tillsammans också. Exakt, jag tror man måste vara väldigt öppen och vara ärlig mot sig själv och andra. Att ja, men jag har det lite tufft och det var skönt att vara tillsammans. Eller, jag tror att... Vackert som tusan. Och sen över de färist. Det är så här mycket uppförsbacker blir på den här banan kanske. Får man passa på att gå några steg. Ja. Det är inte mycket backa på den här banan så Filip har introducerat gåkurva. Är det en skarp kurva så... Ja, här har vi 350 grader kurva så då tar vi väl en liten promenad och... Ja. Kommer ner? Ja, kommer ner i varv och minskar belastningen på ligament och senor. Ja. Och bli fattkomna. Ja, härligt. Och kors i taket, vi kommer faktiskt i en riktig gåbacke. Ja, det är nog hela 2 meter stigning på den här. Det är den där backen på bara, va? Ja, det var inte så mycket dramatik på första övrigt. Förutom på slutet, jag faktiskt sprang fel. Jag höll på att gena 200 meter. Det hade varit otur. Och bli diskad på varv 1 för jag har sprungit fel och bara sprungit 6,5 istället för 6,7 km. Ah, vad snopet det hade varit. Nu slapp vi det. Första varvet över Hanna, ja. Vad tyckte du? Ja, men det var fint. Du ler som att det är fantastiskt. Ja, men det är det. Ja. Det är jättebra väder, ingenting att klaga på. Nej, det är bra. Ja. Första varvet klickar vi in på 45. Ja, Johan, för en vecka sedan var du förkyld. Ja, det stämmer var det. Då hade du ångest. Ja, det har varit en jobbig vecka. Ja, men nu så? Nu så känns det helt okej.
Och äntligen så får vi vara igång och springa. Det är så skönt. Ärligt. Ja, det blir lite varmt. Jag bytte faktiskt tröja, så om någon undrar varför jag har jackat ner från vår fina teamtröja, så den blev för varm. Så var det med det. Ja. Vi är så mitt inne i ett hjorthägn. Fina djur där borta. De kan bli spännande i natt, tror jag. Inte så att de kommer att attackera en, men de här ljusen från ögonen kommer att bli roliga. Kisspaus, det gäller att kalibrera in vätskebalansen. De har inte riktigt gjort, så vi småskvätter lite. Branne, när tycker du det är som allra bäst under en backyard? Är det de första varven, mitten eller mot slutet? Allra bäst, jag är så glad de första varven. Då är alla glada och pigga och... Jag tycker det är lite frustrerande att man inte kan springa på. Man liksom, det är så mycket som vill ut. Ja, men det... då är man som fräschast och piggast, kan man säga. Vi får inte glömma bort att det är lördag. Och som småbarnsförälder så är det lördagsgodis. Mm. Kör vi igen? Ja. Hur känns det så här långt då? Det känns ju superfint. Vilken bra vardag vi har fått. Ja. Det var en variation som gör att det kommer att ha roligt länge. Ja, och den sliter inte för hårt, inte för mycket konstigheter och mycket tvära kurvor och sådana grejer. Ja, men precis. Det är mest här inne det är kurvor. Varv 5 börjar gå mot sitt slut. Pannlampor var första sådana. Ja, det känns väl okej. Inte mycket att säga om det. Börjar närma oss första kilometern på varv 6 är det väl? Eller är det varv 5? 6. Tappar fokus här. Och lysmasksbandet där bakom. Framför är det mörkt. Det är bara bil här. Jag får så mycket stöd här. Och njuta av den support man får under loppet eller av den hejaklack. Lite tyst sen. Det är väl maratonvarvet det här, va? Första maratonet om ett tag då. Skobyte. Då var vi lite riktiga fjolskor. Får ta från Filip support att vi ligger på snittid som är 6 minuter snabbare än USA som lag. Vi funderar på om det är att vi kanske måste bromsa upp lite. Ja, men kanske det. Nyttja timmen lite bättre. Ja. Nej, hörni, rör på armarna. Det ser inte bra ut alltså. Det ser inte bra ut, tekniken alltså. Det ser inte alls bra ut. Det här kommer inte funka alltså. Nej, det är bra Magnus. Det är bra. Lite snillan spekulerar här. Tänker jag ju då. Vi pratar massagepistol. Vi kör massagepistol allihopa och kommer fram till att det är nog lätt massage som behövs. Inte någon djupmassage. Typ. Det här blir ingen bra film. Alldeles mörkt. Så. Snillan spekulerar. Massage och inte. Lätt massage var det, va? Stort huvud. Ja, vi hade en sån fantastisk diskussion alldeles nyss, men nu är folk inte pratat om det längre. Det är så jävla pajigt. Kommer in efter varv 7. Det var ett bra varv. För Sverige. Var det där med massage? Gud hör bön. Magnus, du ska vänster här. Oj, oj, oj. Den tar jag den. 3 gånger har jag varit på väg åt fel håll där. Så att nu fick jag en tydlig en. Nu, vilken skylt alltså. Du, det var kärlek i den. Tack. Ja, tack. Tack. Vi har närmast slut på varv 10. Det känns bra. Orosmomentet är egentligen foten. Nu har jag vrickat foten 3 gånger på höger, 1 gång på vänster. Det är såna här stenar och elände som man vrickade på. Där får man se upp med.
Jag funderar på att byta skor till några med lägre profil för att om möjligt parera det här lite bättre. Men nu när jag har vrickat upp det så här pass så är det så jävla lätt att vricka det mer. Det är inte stabilt nu på höger fot. Så att det är någonting att jobba med. Och det singlar löv från träden ner till marken. Det är höst. Lite ingenmansland. Det har blivit så. Bill först. Niklas Sjöblom sen. Och sen jag. Ungefär så har det sett ut nu några varv. Jag tuffar på. Jag marschar väl 6-20 tempo när jag springer. Och går lite grann på slutet. För att göra ett 45-46 varv ungefär. Det är ungefär så det ser ut nu. We go marching on. Hur går det, Rasmus? Ja, kanon. Kanon. Ja. Kom här. Ja, för tusan. Känner på min puls här. Den är lite oregelbunden. Kommer några extra slag? Ja. Verdict, några extra slag. Men det är tydligen hyfsat normalt i de här fallen, så inget att bry sig om. Då går vi lite då. Då går det, Jon. Ja, det går fint. Det går fint, det är bra. Fint pärlband här framme. Foten är inget bra. Varv 12 är klart. Fosten är inget bra, nu måste den lindas. Klockar in den på ganska exakt 45. Det hade det. Du får dra väck dem, du blir för hårt då. Ja. Alltså jag måste ju ha stabilitet i den så att inte den vrickar sig. Eller in efter varv 13. Och lite lägeskoll. Det är lite så där. Det här är för sig första varvet på länge som har inte vrickat foten. Så lindningen gör nytta. Mycket bra. Smärtan var inte bra när jag gav mig av. Sen när jag springer så går den ner till en 2-3 på 10-årig skala. Jag börjar må lite illa. Jag tror jag har överkonsumerat lite energi. Samtidigt som jag svettas mycket. Så att jag behöver dricka. Jag har lite knepiga ekvationer att lösa. Kan man säga. Jag tror att jag ska gå springa lite långsammare. Jag kommer in på 45-46. Jag tror att jag ska upp mot 48-50. Det ger min mage lite mer chans att få i sig. Och jag kanske inte svettas lika mycket. Så att jag ska försöka bromsa upp det. Men det är svårt det också. Alltså, man har ju ett tempo i sig. Det är det man springer i på något sätt. Berömmer Hanna. Hon är så jävla disciplinerad. Så fort det är lite motlut så då promenerar du. Ja då. Varför det? För att spara så mycket energi som möjligt. Inte slösa någonting. Nej. Var 15 snart klart. Statuscheck. Foten bättre, magen sämre. Annars okej. Lägeskoll. Fan också. Jag har spytt. Kom tidigt. Foten är ingen vidare. Och jag är på varv. Inte fan. Jobbigt här. Gryningen är här. Det har ljusat väsentligt. Och jag vill hoppas att dagsljuset kommer bringa lite mer form mot mig nu då. Det känns väl lite bättre. Gör det ju alltid efter man har kräkt. Det här varvet går jag bara på vatten. Ska starta om magen. Samarin. Kanske sen banan. Blåbärshoppa. Proviva. Ja, det där racet. Gjort det förut. Nu ska vi se. Saltshot. Samarin. Cola. Och banan. Ja, hela menyn. För att hämta hem det. Filip visar en något oortodox löpstil. Jag vet inte vad riktigt vad han gör, men... Nej, jag vet inte. Trött mig på att springa framåt. Okej. Jaha. Varv 20 var väl det här. Jag har kört den med blåbärshoppa, Proviva. Och den med vatten.
att få igång mageländet. Och det har varit en bra kombo. Jag har inte spytt. Jag har fått i mig hela provershoppan. Jag behöver både vätska nu. Jag svettas mycket. Och energi och salt. Jag behöver allt. Och det behöver stanna. Det har nästan tagit över fotproblemet som fortfarande är där. Men nu var det ett tag sedan jag vrickade till foten. Så att peppar peppar just nu så är foten lite bättre. Det är en kille som bara tuffar på. Det ser fantastiskt ut. Han är dock i sin bubbla. En vacker syn. Även om de är lite långt bort. Hanna och Bill. Det brukar vara så. Bill tar täten. Hanna för sig. Också orto på slutet ett tag. Och så Niklas, han har Sjöblom har fallit tillbaka lite. Han ligger där bak. Och jag tuffar på. Kanske för snabbt egentligen för vad min mage skulle klara av. Men det är det där. Och så känns bekvämt att löpa i. Och solen har tittat fram. Ja, Hanna, nu kommer vi in på vilket varv är det nu? 22. Är vi färdiga med. Vi får applåder, tack, tack. Och du ser jädra stark ut tycker jag. Helt. Ja. Tjena, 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 tjena. Oh, jävlar vad fort det där gick. Det var inte bra. Nu blir det blodtryck också. För jag ska kollas upp här så att det är okej med mig. Och det är jättebra. Better safe than sorry. Som det heter. What's the verdict? 130 ungefär genom 85. Och 79 i puls. Ja. Känns det som den är lika oregelbunden nu? Nej, inte nu. När jag kommer tillbaka så är den inte det. För då är det liksom... Då är det uppe i ja, varmt. Det är när jag börjar lugna ner mig. Ja, så kommer ja, den där ja. Extra spår. Och den där blodtrycket då? Jag kan inte det där. Nej, men det är ett bra blodtryck. Ja. Alltså när man har sprungit i ett varv så här som du har gjort nu så är det ett helt okej blodtryck. Ja. Om din taktik alltså? Alltså, det är ingen kritik, Det flyter ju på. Det är bara passiv coachning om du vill. Nej, men det vill jag nog faktiskt. Men vi kutar på så. Det är 24 varvet och Nicke har lite åsikt kring att jag springer lite fort och det har han rätt i. Har det kraschat en gång för att det gått för fort, då ska man nog bromsa upp. Vi taktar på, jag och Niklas, han tog en liten kisspaus. Nu kommer han här. Min pacer. TT for life. Kolla ställningen här. Vi ligger väl okej till. Det är lite tidigt att dra några slutsatser. Och vi är på julaftonsvarvet. Och med det har vi sprungit 100 miles. Yes, ja. Härligt. Då var uppvärmningen gjorda som det heter. Lite lustigt. Det är ju väldigt fint. Vi går alltså in på andra dygnet, varv 25. Varv 26. Ute på varv 26 och som en blixt från klar himmel så högg det till i höger hälsena. Det var precis vid starten. Jag hade hoppats på att det skulle lugna ner sig, det har inte riktigt gjort. Det här är ingen lätt backyard. Det är fan med kamp varenda steg alltså. Av olika skäl. Hua, lång kölhållning. Jag missade honom precis ju. Jag hade värsta dansen från Filip här. Till Mr. Cool. Ja, ja. Man måste snabbare med kameran. Rasmus trippande. Snyggt. Bra. Hur har vi det? Vad sa du? Hur har vi det? Jo då. Och Mattias tatueringar över bedriften har gjort. Det är ett hus där som man tycker fattar. Eller vad det är?
berg. Vad sa du? Det är berg. Det är berg? Ja. Vi körde ett... Jag har några kompisar som ordnade ett lopp på hemifrån när vi körde en skidbacke. Vi körde 10 000 höjdmeter bara upp och ner på skidbacken. Ja, ah, snyggt. Walkie tone på varv 27. Lite skepp i nöd kan man säga. Fan, ont överallt. Eller inte riktigt. Magen, inget bra. Nu har jag spyrkänsla igen. Höger hälsena bara högg till. Så är jag här för några varv sen. Det är ju skitont nu. Vänster knä har börjat göra ont. Och sen lite grann ljumskarna. Det är tuffa takter. Tack, tack. Man blir så väl mottagen när man kommer in. Det är bra. Tack, tack. Då är det här varvet på 48 varv. Bra, Magnus. Tack. Vi tuggar på här på varv 28. Lite roligt för man ömsom springer och ömsom går. Men vi går inte på samma ställen. Så att man passerar varandra typ i kvarten. När någon tar en gåpaus. Som sagt, vi går på lite olika ställen. Förbi igen. Och Niklas kommer där bak. Och lite skoter här också. Det var peppigt. Summerar 28 varvet. Sista i ljus för ett tag. Det är fan inte glass och ballonger. Det är summeringen. Skobyte, det blir Adidas Fenix. De har lägre profil, lägre sula, vilket nu när jag inte kommer se något, det blir mörkt, så minskar risken för att jag får vad fan heter det, inte skav, vad heter det, att jag snubblar, nej inte snubblar här, att jag vrikar fötterna. Ute på första mörkervarvet. Och jag glömde ta av lurarna. Det var klantigt. Ser lite UFO ut. Reglerna är sådana att det man har tagit ut ur depån eller ut genom portalen, det ska man bära på hela rundan och tillbaka. Så jag kunde inte liksom slänga in dem igen. Nu har Niklas surfat upp ett resultat här. Exakt, den är att ögonen kan läsa. Nej. Sverige, vi ligger just nu på 15:e plats med 14 löpare kvar. Och nu kraschade dokumentet, så vi försöker igen. Snacka lite utrustning, lite pannlampa. Vi ska ju för det med brintid. Att det skulle jag kräma ut så mycket, jag hade ju testat på max. Det här är max. Det där är mellan. Det räcker ganska gott och väl. Och då har jag helt plötsligt 4 timmars brintid. Så att det inte varit några problem. Jag har kissat lite. Det är väl kanske inte så intressant. Men i ultrasammanhang så är det ju lite intressant att se vad det är för färg. Den är inte perfekt. Men inte alls rabdovarning. Jag dricker så mycket det bara går. Jag tar med mig 2 flaskor på varje varv. En med vatten och blåbärshoppa. Det har jag gjort ända sedan första magkraschen. Inte hur många liter blåbärshoppa jag får i mig. Många är det. Nu är jag på ICA Maxi i Bromölla och ska köpa blåbärshoppa. Så vi klarar natten här. Blåbärshoppa innehåller inte elektrolyter. Så då tar jag elektrolyt, dricka och salttabletter. Och kompenserar med det. Det är min meny just nu. Bara flytande i, hur många timmar är det? Det var väl så här 5 timmar 15-16 det havererade. Och nu är vi på 30. Ja, 15 timmar bara flytande. Bara blåbärssoppa och vatten. Finns det något att säga om banan då? Jo, det gör det ju. Den är ganska lättsprungen på det stora hela. Dock det där partiet, jag ständigt fick fötterna, det är en hel del
stenar och elände där som ligger under löv som är svår att se. Det är en liten nackdel. Här är det tuffare på en cykelväg. Svagt nedför. Målsättningar pratade jag om i införfilmen. C-målet var personligt, det är 42 varv. B-målsättningen, 2 dygn, 48, men det är rätt bättre med 50. A-målsättningen hade jag inte satt. Jag kan säga som det känns nu, kommer jag otroligt glad om jag tar mig upp på 42. Eller det är 32 varv nu. Och anledningen till att jag filmar så mycket mörker, det är att jag inte är så jävla säker på att det blir någon mer löpning i dagsljus. Min kropp är helt paj. Och krämparna, de vandrar runt. Magen till toppen. Ganska starka kräkkänslor. Annars är det höger hälsena som just nu gör mest ont. Och sen vänster ljumske. Foten som jag har vrickat så mycket. Den är konstant, men de andra har tagit över. Och den där skylten är så fin. Den är så fantastisk. Magnus, du ska vänster här. All right. Det gör nog fruktansvärt ont i hälsenan nu. Det här är en smärta som Erik Olofsson skulle avbrutit ett pass på stört och vänt hem. Nu är det VM. Jag hoppas på att kunna få hälen tejpad i paus. Och att det är skillnad. Annars kan det vara goodbye. Det här går inte att springa på. Det elaka i kråksången är ju att om man ska hinna tejpa så måste man springa på ett anständigt tempo nu här. Annars finns det ingen tid i pausen att göra det. Dessutom är jag på foten där jag har vrickat fot. Jag har mitt bandage. Det kommer bli lite knepigt det här. Det är ungefär 7-8 på en 10-gradig skala i smärta. Varje steg som en kniv som går in. Jag har aldrig haft den här smärta i hälsenan tidigare. Min teori är att det är den stukade foten som gör att jag har ett annat steg. Jag vet inte. Det här är nytt. Det var otur. Ska du komma nu? Alltså jag behöver inte hjälp att tejpa en hälsena. Ja, men absolut. Är det typ här spåret? Nej. Hälsenan sitter här uppe. Ja. Det gör skitont. Man kan nästan känna. Det kanske har med bandaget att göra. Känn får du känna. Det kanske... Det är lite konstigt. Det kan ha med bandaget att göra. Det gör ont. Hur känner du springer nu? Det är skitigt. Men lyssna, när du springer nu, är det instabilt i foten? Nej. Du har inte ont? Jo. Jo, men du bobblar inte. Nej. Sen bandaget, jag har bara vrickat det en gång. Ja. Det är stabilt. Ja. Men om vi skiter i tejpan nu? Ja. Och skiter i bandaget? Det kanske är bandaget som har tryckt lite på hälsenan. Ja, det tror jag. Så får du genomblödning och så får du lite cirkulation i hälen. Funkar inte det så tejpar vi nästa gång. Ska vi göra så? Ja. Väldigt få minuter kvar. Där. Så stiger upp vårt försök då. Se hur det går. Tack så jättemycket. Tack. Och Andreas dammar in 10 sekunder innan nästa varje. Ja, det är en riktig stark! Bra jobbat! Psykologi, Amir. Kom igen, det är bra! Ja, jag blev av med bandaget där. Och det var ju dag och natt. Du hälsar igen helt okej igen.
var ju bandaget som tryckte på hälsenan. Däremot, det här varvet, förra varvet, sprang jag på lite för fort. Jag brände lite för många tändstickor där. Höfterna gör rejält ont. Alltid. Och så har jag inte någon bandage. Så jag är lite rädd för att trampa snett nu. För jag har ju ingen styrsel i fötterna. Och det är som bandaget hjälpte mig med. Än så länge har det gått bra. Ja, det är spännande det här. När en smärta försvinner, då kommer de andra. Det är lite som japanska sjön. Man hugger av den högsta toppen. Då kommer det andra. Och nu är det framsida lår. Det är framsida höfter. Nu vet jag inte om jag ska gå mer och pausa mindre. Jag är en jäkel på att inte sova. Så lite inne på att spela det kortet. Korta ner till kanske 5 minuters paus. För att inte slå så hårt på benen när jag springer. Ja, intressant det här. Mitt mantra för Sverige har funkat sådär. Det har inte betytt så mycket för mig själv. Jag har sprungit ensam och grävt. Men däremot när man snackar med andra. Nu kämpar vi. Och så lägger vi till för Sverige. Då har det varit ganska effektfullt. Men i allt mitt tragglande och kämpande. Då har jag inte riktigt nyttjat det faktiskt. Men ja, varför springer man ett varv till? För Sverige. Eftersom jag haft den där problemen med pulsen så jag inte kunnat sova. Och det kommer fram nu. Natt 2. Ingen sömn. Jag är så yr. Och knäpp och knepig. Jag ska prova koffeintablett i pausen. Om inte hjälper. Alltså, är det inte det ena så det andra eller så är det tredje. Där kom Brand och Filip. Det såg fint ut. Rätt och ledigt. Snyggt. Bra. Vädret och förhållande. Fantastiskt bra. Ganska stabilt mellan typ 10 och 14 grader. Det var ju lite varmt där igår mitt på dagen. Men annars så är det ju ett alldeles fantastiskt bra väder. Nu är det väl så här på natten kanske 10 grader. Det blåser lite. Det är möjligtvis det man skulle kunna klaga på. Det vore synd att klaga. Jag har gjort mycket på så mycket annat. Så får låta bli att klaga på vädret. Det har varit skitbra. En lite lurig grej med skorna. Det är att man säger att man får större fötter. Jag har inte fått längre fötter, men jag har fått, de har svullnat på höjden. Jag har fått spänna upp skosnörerna stup i kvarten. Känns alldeles för trama och trånga på foten på ovansidan. Det var lite nytt. Lite uppmuntrande här. Höll på att krascha in i en stock. Det är fascinerande hur det kan vända i en backyard. Jag var ju verkligen ner för räkning igen alldeles nyss av ytterligheten. Men koffeintabletten plus att jag faktiskt tror jag sov i pausen. Det kan vara första sovpausen. Det har gjort gott. Nu känner jag mig bättre. Mindre yr och koffeinet. Det är ju smärtstillande också. Så benen gör inte riktigt lika ont. Det är då fan. Nu som var mycket som var positivt helt plötsligt. Då dök nästa verk upp. De här skorna har plös som är tunn som asplöv. Och det funkar inte att ha på sig. Jag hade det på mig i 6-7 timmar igår. Och nu ligger jag på 7-8. Det gör för ont. Det gör riktigt ont. Jag kanske måste byta skor ändå fast de funkar väldigt bra med sin låga profil.
Jag är rädd för att vrika fötterna nu. Men det här gör ont. Kanske jag hookar mack. Varv 39. Vi kör att vi ligger 10 i lagtävlingen. Dessvärre hoppade Branne precis av. Jag vet inte om det är fler som hoppat av. Men han, Andreas, Niklas Dragfors och Johan Johansson. Jag vet inte. Jag har ont överallt. Systemet har lagt av. System failure. Syntax error och allting. Det enda jag kan det är att springa, vilket är lite anmärkningsvärt. Och det är i och för sig rätt bra. Rabdovarning. Käkar tabletter som en hypokondrisk pillerknarkare. Koffein, huvudvärkstabletter. Och nej, det här är inte mycket längre. Ett halvt timme kanske. Fantastiskt. Vi får en aktuell ställning av Niklas. Vad sa du Niklas? Så klockan är strax efter 6 på måndag morgon. Och vi i Sverige då, vi ligger 8 just nu. Lagtävlingen globalt av 63 länder. 8. Snyggt. Jag hade några farhågor. Det var mörkret och det var regn. Än så länge så har vi inte haft någon regn, men nu börjar faktiskt droppa lite. Mörker. Jag tycker inte det varit fullt så jävla farligt. Visst så, det är 14 timmar nattlampa, eller pannlampa. Det är mycket. Men det har inte varit så jävla deppigt som jag trodde det skulle vara. Så, ja, lite bättre väntat på det. Den nogräknade kan ju notera att det pratas om att det är över. Och det är det. Jag ska försöka springa ett varv till. Det går inte mer. Systemet har stängt ner. Det enda som funkar är benen. Allt annat är bara skit. Och jag bara går på piller för att hålla igång. Och det går inte hur länge som helst. Den startade 42 varvet. Det betyder nytt PB om man kommer i mål. Det vore grant. Jag tror vi ser hej då till Näcken. Jag vet inte om det är läge att summera det här äventyret. Det är så mycket att summera så det går inte. Men 42 varv blev det. C-mål uppfyllt. Så som loppet blev så är jag mycket nöjd med det. Att jag kammade ihop mig och fick ihop de här. Nu är det farligt att fortsätta. Nu är det hälsovårdligt. Jag får inte i mig någon vätska. Sist så var urinen okej. Okay. Så att jag tror väl egentligen jag håller mig på rätt sida. Men jag ska hoppa av nu. För att inte hamna på fel sida. Så är det. Jag måste bara göra på ett värdigt sätt. Så jag startar på nästa varv. Och säger hejdå. Ungefär så blir det nog. Tjena Niklas. Tjena. Bra jobbat. Vi ses där inne. Ett varv i taget. Soppa och torsk i Insta 360 kameran. Jag får filma med mobil det sista. Får man hitta på där. Det är ljusning! Hur är det här? Vi får mölla idag igen. Ja, det är sig så. Välkommen! Så. Tack. Mellan djupa dalar och höga toppar på ett okontrollerat sätt. Det är därför vi älskar den här skiten.